Så har vi två glada killar i köket igen. De har ju nämligen skrivit den här boken. Boken om öl. Där hittar ni recept på öl och på mat till öl och även av öl. Det är alltså dessa två som har skrivit boken tillsammans också med Nils Hultkrantz, men han är inte med på filmen. Det är alltså killen som står för maten, Marcus Junkala, och ölkillen Simon Karlsson. Vad gör vi nu då? Baskisk cheesecake. Det är inte svårt det. Man tar några ägg. Tre. Du tar tre stycken ägg. Snyggt med dubbelhandsfattningen här. Precis. Mic drop. Och så kör man lite grädde. Det är ju 350 gram. Eller 3,5 deciliter. Men det är noga att det ska vara på gammet. Det är bara bättre. Ja, oj, det blev för mycket. Det var inte så noga. Nej. Jag skulle säga ja, men nej. Philly cheese. Alltså det är en superlätt liksom dessert. Mm. På det sättet att det är liksom inte så komplicerat att göra. Men man vill liksom kalibrera sin ugn efter liksom konsistensen, för man vill ha den liksom perfekt krämig. Sen är den rätt god när den liksom inte är helt perfekt heller. Men nu har jag då gjort det arbetet att jag liksom arbetat ut receptet efter en 20 cm form. Så ju högre den är, ju längre måste du tillaga den. Men vid den höga temperaturen som den bakas vid är ju 250 grader liksom. Det är ganska mycket för någonting sött. Just det. Så hade den blivit lite förbränd om man hade kört den liksom en högre form eller vad man ska säga. Ja, skulle man behöva köra den på lägre temperatur då? Precis, så att det hittar det här goda krysset av den är liksom bra bakad på toppen och liksom har god konsistens. Som är liksom det svåraste. Sen tar vi två sorters socker. Originalreceptet så är det bara strösocker tror jag. Ja. En annan typ av Philadelphia. Men jag tycker den smakar liksom lite papp. Så då har jag tillsatt, alltså bytt ut lite av det vanliga sockret mot rörsocker. Det får liksom lite karamellig ton inne i som jag tycker. Just det. Som är smaskig. Vanligt, hedligt. Vitt socker. Precis. Jävlen. Men du ska inte rekommendera agave. Det kan. Oj, whoops. Ja, men det kan man väl säkert ha. Det är säkert skitdåligt, men det kan ju vara kul med. Och så salt. Hur mycket salt var det? 3 kryddmått, tror jag. Du tror jag. Det ser ut som 3 gram. Ja. Hur mycket vanilj skulle jag? Lite grann kanske. Så typ. Jag har ägg, jag har grädde, jag har ost, jag har socker och salt. Det känns bra. Jag tror jag häller upp lite öl här. Mm. Till stavmixandet. Jag vill alltid ha öl när jag stavmixar. Det blir en porter blir det. Gott. Så där typ. Så det är bara för att hota den med stavmixen? Det är inte att du vill... Nej, jag vill liksom lösa upp sockret lite grann också. Sen så vill jag ju gärna, om man har tid, vilket man inte alltid har, så kan man låta den stå lite bara för att få bort lite av luftbubblorna. Du får liksom en jämnare krämighet om det liksom inte är så mycket luft i smeten. Men det är bara det? Ja. Och sen så tar man ju... Man kan köpa den enkla varianten här. Då kan man ta tillbaka ett papper. Hallå ja. Skål. God morgon. Jag har lite överflödigt bakgrundspapper det va. Då trycker man bara ner det här. Så. Vi tar och skära bort lite överflödigt om man har haft en vaskkniv. Ja, en slickepott kanske om det finns.
mig som en frisör. Där. Där, så kan man ju stå och vänta lite om man vill. Och så skit man det, stoppa in i en ugn. Där! 250 grader. I 32 minuter provar vi att köra den här. Det blir nog gött. Har du timer? Går inte fort nu. Hur mycket tid är kvar? Jättelångt. Skinka. Kassler. Ja, då ska vi se. Åh. Äpplar. Oj. Den ser lite svart ut. Ja, det ska han ha. Och ska det vara så här? Så ska det vara. För att den ska ju vara liksom... Det krämiga ju för att den är otillagad i mitten liksom. Den stannar sig sen då? Ja, nu ska vi ju då kyla den jättemycket. Eftersom det här är ett direktsänt program så har vi förberett lite. Eller som man säger på danska, ja, snyttligt. Det är ju viktigt att den är liksom jävligt kall då. Eller har blivit kall. Om man vill få den sådär gött krämig. Här har jag ju dratt pappret på ett annat sätt. Det här gjorde ju mycket jobbigare. Och klipper man ju liksom som en remsa som man drar runt formen. Så ja. Har man det i botten. Smart. Precis. Är du sugen? Jättesugen. Ska vi ha bärs först eller? Ska vi dricka till? Till det här kan man dricka barley wine. Som är boken. Men det finns inte längre på bolaget. Mm. En annan som inte finns på bolaget, men som vi ska dricka till, det är Stigbergets lilla tunga. Mm. Så det är en Wee Heavy, eller en Scotch Ale, så det är en stark skotsk öl, kan vi precis säga. Just det. Det är väldigt maltig. I den här har vi två olika sorters karamellmalt. Vi har även lite rostad korn och rökmalt i den, för att ge den en rökighet. Det blir jättegott till, med all malt och sötma och lite brändhet funkar det väldigt bra med den här kakan. Ja, det luktar öl. Det är det. Mm. Skål på det. Skål då. Då ska vi se. Det är ångest-slicen här. Vad kan vara fel här? Mer eller mindre krämig kan man säga. Just det. Sen ska man gärna ha värmt upp kniven. Och, särskilt om man filmar det. Ja. Det har jag inte gjort. Ja, men det ser ju ändå bra ut. Jättefint. Titta här. Det är den här ytan man vill ha liksom. Att den är liksom precis halvbakad typ. Yes. Det är mycket energi i den här kakan. Helvete. Så jävla grant. Jesus. 32 minuter och 250 kalabasser i ugnen där. Det är gott. Men varsågod. Då kör vi. Åh, Jesus. Nej, men gud vad krämigt. Det är nästan lite för krämigt. Så jävla gott. Mm. Skål på. Skål. Sjukt gott till faktiskt. Det gifter sig väldigt bra det här. Mm, barley wine smakar ju liksom lite mer som själva kakan. Det här liksom tillför ju en beska, eller en bitterhet snarare. Som är verkligen. Väldigt trevlig. Nästan som en lite mer brändhet utav den. Helvete vad jag kan baka. Mm. Det här är ju mer än då till två personer. Här var du, här var du morgon, här var du och mat i trevligt sällskap. Ja, här var det sannoliken öl, mat och trevligt sällskap.
Tyckte ni att det verkar trevligt så kan ni ju då köpa den där boken. Så får ni i alla fall lite tips på öl och mat. Den hittar ni på olika webbhandlar och vanliga handlar också. Det var alltså en baskisk cheesecake som gjordes här. Och vill ni laga något mer så finns det väl två andra recept här på internet ni kan titta in också. Tack så mycket!